Det finns väldigt många som har samma bakgrund i Sverige. Väldigt många kommer från mindre samhällen. Och jägarna är egentligen den berättelsen också. Det är Erik åker från den lilla orten till den stora staden och återvänder. Den träffar den nerven, tror jag. Just den här känslan av att du är två personer egentligen. Och Erik är de här två personerna. Jag tror att jägarna sticker ut lite grann, alltså rent genremässigt, att vi vågar ta ut svängarna. Det är liksom lite amerikanskt på något sätt. Alltså det är våld och hot om våld, och det är på allvar, och det är gripande, och det är lite, som säger, opraktigt. Liksom, att det är de stora känslorna, och vi tar i, men hoppas att vi befinner oss i någon slags trovärdighet.